Ja, Birgit. Det här hårda livet. Du har i alla fall kommit till en ålder som är ganska respektabel för en operasångerska. Kan jag säga. Hur orkar du och varför håller du på år efter år och jobbar som en... Ja, det var en mycket bra fråga. Ibland frågar jag mig det själv, naturligtvis. Därför att det är så mycket man får försaka. Man får försaka hemliv. Man hinner inte sköta sig ordentligt. Man får aldrig vara sjuk. Är man sjuk så måste man ta starka tabletter för att rädda nästa föreställning och så vidare. Och så vidare. Men så kommer man då i en föreställning och så får man så många bevis på publikens uppskattning. Och det ena med det andra. Jag får alltid fantastiska brev från olika personer för föreställningen. Och då tänker jag så att är det en eller två människor som har kunnat kanske på något sätt gjort lyckliga en kväll. Och de har fått sig själv att glömma vardagens besvärligheter och tråkigheter. Då tycker jag att det inte är förgäves vad jag gör.